Ja, god morgon, god morgon. Klockan är 25. Musiken kanske leder fel. Vi ska prata med Bänke och Toppe och Tommy Svärdpar och så. Vi väntar Molin sen så vi kommer till Balten. Det är väl om tidigt, skiljer inte. Det är tidigt, riktigt tidigt. Så, tidigt är det i alla fall. Så, vi får se. Han är stor! Oh, jävlar! Where we caught all the fish and we drank all the beer and we ran out of gas. Now we're stuck out here, a bunch of empty cans, worthless fishing gear. All we drank all the fish. When I'm
fan, ser han ju inte. Hej chauffören, han är syr som fan. Ser lite syr ut då. Måste växla också. Ja, ja, in med koppling bara. Vad ska du ha? Vilken växel ska du ha? Ja, det är bara gott. Tobbe, du får säga då. Hej. Hej. Hej, så. Så häftigt. Det faller i på oss. Bögar och spin. Bögar och spin. Bögar och spin. Jag tror att det är sånt och känns som spelar oss i spin. Oj, jävlar! Bara jag har fått en art. Jag kommer inte att betala dyra pengar för att vi ska stå i regnbågen och så får man en sån här. Ja, det här, jag har på en stund.